Jag tror att så många har stannat kvar i vår förening även upp i äldre åldrar för att de känner just den här gemenskapen. De känner sig sedda och de har roligt i sitt idrottande. Även om det är seriöst och även om de satsar eller om de tränar för att må bra, så ska det finnas och de ska få känna sig välkomna på den nivå de är på. Vi inkluderar nya barn i befintliga grupper och då tycker vi att det är viktigt med mentorskap och så kallade minicoacher där de aktiva hjälper de nya aktiva när de är på sin första träning. Det roligaste med att träna tycker jag är att utveckla sig, att få bli bättre och se utvecklingen. Alla ska känna sig välkomna till träningen och ett tips är att säga hej till alla och att ge varje individ någon form av feedback och återkoppling på varje träning.